sitter där. Och ja, det kommer in. Hur går samtalen då? Jag ska faktiskt prova en ny metod idag. Ja, men ska han sitta där som vanligt? Ja. Ja. På landknappen, var var den? Här. Just det, där ja. Om nu någonting skulle hända, då vill jag att du trycker på den. Det var i naturen att jag kom in sist. Jag vill inte att det ska hända samma sak igen. Allting är precis som vanligt, Patrik. Det är ingenting nytt, det är precis samma samtal. Var det något mer nu eller när jag har rast? Nej, det kan gå. Ja. Lycka till nu, grabben. Vet du, jag tror du hade blivit mycket bättre att få honom. Minns du att det var jag som sa till att förlåta honom? Inte de andra. Utan jag. Kommer du ihåg det? PAK! Blev du rädd? Ja, det blev jag kanske. Trodde att jag skulle skjuta dig bara. Ja, det trodde verkligen. Det skulle förvåna mig mindre. Och jag ska då. Med tulpaner på. Som jag har applåderat. Jag vet att Patrik hatar tulpaner. Men jag vill ha tulpaner på allt. Vadå?